Fel, Olivia. Ja. Hur långt vill du rida, Olivia? Va? Hur länge tycker du känns? Hur länge har jag ridit då? 45. Mm. Jag har inte gjort någonting. Nej. Jag är så arg på mig. Åh, gud. Han är för fin. Han är för... Nu är han fan lite piggare. Men nu har han ju liksom den stora lopp så sticker han ju. Och jag sitter ju på honom hårdare. Fan, lyssnar han inte. Nej, men jag tycker det var roligt bra att galoppera honom lite så att han fick liksom springa av sig lite. Ja, men jag springer av mig ner. Gracias.